välkomna. Gör kul att ni kommer. Marknadsföringen på stan har gett resultat. Ämnet verkar locka tjejer i alla åldrar. Jättehärligt att se er här. Ni vet ju vad det handlar om. Det handlar om att leva i dåliga relationer. Och här är det inriktat på män som missbrukar porr. Det vi känner är ju att med vår erfarenhet som vi har då, att vi har levt i såna här relationer, både jag och Nina, så har ju vi en förståelse för hur de tjejer och kvinnor som lever med det här idag, hur de känner sig. Vad låg självkänsla man får genom att leva med det här. Ska jag dra några exempel? Hur efter 1,5 år så märkte jag att vi gick aldrig och la samtidigt. Han var aldrig i sovrummet när jag var där, så att säga. Sen kopplade vi in 2 tv-apparater för att jag skulle hålla mig i sovrummet. Antagligen för att inte jag skulle komma ner till den tvn. Det var porr på tvn. Sen trappades det upp tidningar överallt i hela huset. Det här resulterar i också att man sover ju inte tillsammans. För vem vill gå och lägga sig med en som har suttit och tittat på en 3-4 timmars porrfilm? Så sista dagen i vår relation, det var när han hade varit inne på internet och gjort någon slags beställning av en hora i Tyskland. Jag har inte fått ett förlåt än idag. Så porrmissbruk, det kan bli ett helvete. Det här är en enkel, tack. Bara en jätteenkel, vad ska vi säga, kampsång ändå, så man får lite energi i den här rörelsen. Så att vi har då skrivit en ny text till en gammal klassiker som passar väldigt bra en sån här solig sommardag i Säffle. Porren den ska bort. Pappret ska vara torrt. KPR är här. Vi tar för oss. Solen skiner idag. Porren den ska bort. Och vad ska pappret vara? Pappret ska vara torrt. Vilka är det som är här? KPR är här. Vad gör vi då? Vi tar för oss. Solen skiner idag. Är ni välkomna fram och socialisera med damerna här, så ska vi hålla oss undan. Lite fika, frågor om ni vill ha. Vill ni vara med? Ja, jag har mejladress. Så kommer vi höra av er. Mejladress. Skriv gärna mejladress. Så inbjuder vi. KPR är up and running, ja, som man säger. Det verkar väldigt lovande, men det är mycket jobb kvar, vad jag förstår. Nina, det här ska ju växa stort. Det ska finnas en lokal grej. Nu är det långsiktigheten också. Ja. Hitta, få de här människorna att återvända oss, som du sa. Skaffa en lokal. Var ska verksamheten utgå ifrån och så vidare. Det är väldigt mycket som har hänt i det här avsnittet. Ja, det har varit väldigt, väldigt rörigt. 7 av 8 nästa vecka är final. Ska vi gå till Leaderboarden och försöka summera det här? Reda ut det här en gång för alla, ja.